Den drevs då med el för det mesta. Vem var det som hade den här mulan tidigare? Anders Nilsson hette han. Han bodde i gården här intill. Ja. Den är väldigt fin. Kommunen har ju sagt att den ska underhållas utvändigt. Och det har vi väl gjort oss. Det är ju så sent som i fjol så blev den pappad och målad. Och för en 6-7 år sedan så blev det nya vingar på den. Och vi hade ju tänkt att skapa intresse för att rusta upp kvarnen lite invändigt. Inte bara rusta upp utan dokumentera och inventera. Ja, det var väldigt roligt ju. Det bodde Anders i detta huset här. Han bodde där, ja. Han går hönsen också. Sådana där trivselhöns. Ja, det var trevligt ju. Ja, detta är ju en typ holländare. Och det är ju där hettan vilar på gjuten vridkrans av järn. Och det är ju så kallad den nyare varianten. Fasaden vi ser här på Möllan, det är, ser vi ett kugghjul eller ett hjul uppe i toppen vid hettan. Och det kallas hetthjul och det fungerar så att man vrider på det så vrides hela hettan. Och därmed vingarna så de kommer i vindriktningen. Och det går att göra ifrån marken med en kedja ner till segelbanan. Och segelbanan den vi ser här nere? Segelbanan är den som är ring, bildar en ring utanför kvarnen eller mellan. Sen nästa kedja vi ser där det är när man ska släppa bromsen på mullan. Man ser den armen som sticker rätt ut där. Då drar man igen så lyfter man upp hela bromssystemet kan man säga. Vi kan säga där inne i mullan sen när vi kommer så långt. Ja, det är kanske mullarens hunds här går. Och där har vi ingången till källaren, vi kan säga rakt fram där. Och sen vid sidan om står där en gammal kvarnsten där. Har vi hört till mullan en gång antagligen. Och sen har vi ingången till mullan här och nu tänkte jag vi skulle gå in och titta lite grann i han också. Eller hur John? Ja, det går väl bra. Ja. Ja, vi kommit upp i hettan i mullan här och där ser vi det stora kronhjulet här. Som går runt här och det som ligger utanom kronhjulet är bromsbandet som vingarna i mullan i bromsan. Och här ser vi bromsen här, man ser en tyngd som ligger på den stora stocken där. När man sätter igång mullan där ute så drar man den där kedjan som vi såg. Och det är den armen man ser här som går rätt ut. Som sen kedjan är kopplad till där nere. Och när man drar i den så lyfter man upp hela den här bommen här uppe och lägger den på en tapp. Jag vet inte om vi kan se den där borta ett ögonblick. Där ska den ligga och vila på den tappen som jag har filmat in där precis. Och då släpper bromsbandet här till. Sen ska vingarna gå om det blåser. Det vi ser där det är vridkransen. Det är där hettan kan löpa på det, så man kan ställa in allt eftersom det blåser. Ställa in i vingarna. Det är kuggdrivet vi ser där, det är det som påverkar vridkransen. Ja. Och det är axeln som vingarna sitter på. Löparaxeln kallas den också. Ja. Sen ser man där kronhjulet, det är kilad fast med trädkil alltihopa där. Runt om axeln. Och det är väl ett sätt för att kunna justera det så det går jämnt. Visst är det det.
Och sen är axeln är lagrad här nere i den änden på något vis här. Där axeln går ut i frukvarnen, där är den lagrad med, och den ligger närmast en löpsten. Och det är natursten som är uthuggen i brunnen. Vad säger du inte det? Jo, det stämmer. Och där ser man några järntappar där, när man ska byta ut de kuggarna där, och så slår man upp dem så kan man dra ut kuggen då. Där ja, ja. Och nu filmar jag här i hettan, vad kallar de träna för där? Det kallas för hetsparre, det är ju en ovanlig konstruktion, den är ju böjd på olika håll. Ja, det ser ju konstigt ut. Vilket jobb de hade, de kunde de själv förr i tiden. Vi läser i en bok här. Här. Ja, den kallas för spindeln. Det är rejäla grejer. Den går ända uppifrån krondrivet som vi såg där uppe i detta här. Och sen går den ända ner och vilar och nästan ända ner på bonden i mullan väl? Det kan man säga den gör där. Den vilar på ett lager där nere. Sen kommer stjärnhjulet på det sen längre ner där. Och det är reglerbart. Så man kan dra det upp när spindeln driver runt, så kan man lyfta hjulet och i med det så snurrar en axel. Och där den axeln snurrar så är det möjlighet att få ett rep till att löpa på. Utrustad kvarn den där eller mulla. Här fanns även siktverk och hur det fungerar kan jag väl inte redogöra för att förstå ingenting i pappret här, men vi ser att det är ganska så illa medfaret behöver snuggas till. Och det var när de siktade till vetemjöl och sånt, de använde det där väl? Ja, jag kan inte säga vilka jo, visst, det är ett siktverk där nere just. Jag får mig Anders, han gjorde vetemjöl också riktigt till handlarna. Det stora hjul vi ser som går runt här. Och det andra lilla hjulet heter väl kvarndrivet, gör det inte det? Jo, det stämmer. Enligt papper. Och detta kvarndrivet, det ligger tillkopplat kvarnen som man ser. Kvarnen är här. Vi ska lyfta på locket så vi kan filma in kvarnstenarna också. Och där nere ligger kvarnstenarna här. Detta är väl sikten här vi ser här, va? Ja, den är ju ganska så medfaren. Ja, den behöver rostas upp lite. Där ser jag det där som pussarna kom upp. Precis. Självstängande. Järnbida som ligger där. Ja, Per Emil Magnusson, mullaren i Vanstaby, han var här en gång. Han berättade att det var till att använda när man skulle hacka kvarnstenarna. Och det var hjälpmedel, man kunde på något vis lyfta upp dem och så vrida till sidan för att komma åt de stenarna. Och det där skakas i och med att axeln gick runt här och så är den fyrkantig, så blev det en viss vibration och så skulle sidan rena jämnt och fint ner. Men i bonden på mullan eller vad det heter, intaget här. Och här är en hel del detaljer också. Ja, här ser vi axeln där som kvarnstenen han vilar på. Och den vilas här nere på någon sorts hävstångsanordning. Du, John, kan förklara lite hur det funkar där? Ja, det är ju den här som reglerar trycket på kvarnstenen, alltså hur fin målet man behöver ha. Ja, det rör sig sakta där, det är svårt att säga, men det är väl fattrostat. Ja. Udomar som de säger. Där det färdiga materialet kom, där pratade om mjöl eller vad det var för någonting. Kunde lyfta upp till puss. Det är fina uppfinningar. Ja, det kan man säga. Ja, den ser ju lite bedrövlig ut till utseendet, men det är ju en gammal fin sak annars. Men den är etsad och det blev kommunen fick
sanerat här, Anticimex var här och det hade väl något medel som var för starkt för glas och metall. Yeah. Så det blev en viss etsning. Där ser det ut som det gör. Sen hänger där en elektrisk lampa vid sidan om, den är för modern. Anordning på sin tid. Interiör har ju för mig det var. Jag nämnde tidigare att Kullamöllan var utrustad med en hel del grejer som nu sikt och till att göra mjöl och även treör. Ja. Över till hästarna, knos som vi sa. Jag sa ju till början med att kvarnen var i drift när kommunen övertog det, så den är tämligen så intakt som den var när den var i bruk. Ja. Men den är, behöver ju putsas till lite grann. Detta är ju kvarn över sin gångna tid och det är ju halsigt. Avsluta den här filmen lite och ta ett lite svep runt om i naturen här kanske. Här har vi ju myllan nu i blickfång. Det är väldigt fin natur här. Eller vad säger du, John? Jo, det är ju ett allmänt tyckande det. Vi har ju inte långt till Löveståsa, det är ju naturskyddat område. Och här går vägen till Ägelsta här. Är det åsarna vi ser här ute nu? Det är Lövesta åsa här. Ja. Går om vi ser här va? Det gör han ja. Han hade lite lantbruk också va? Det var en del mark, jag kan inte säga hur mycket. Han hade någon ko, någon gris och sånt för ja, lite. Jag får mig. Tycker jag minns det. Husbyggnationen ja. Kommunen har endast köpt tomten här kring Mölland. Nu är vi framme vid Mölland igen nu. Ståtlig fin sak. Klipp av den sista möllaren Anders Nilsson med hans hustru Karna. Här är ett foto från 1922 där den nuvarande möllaren återuppfördes. Den gamla möllan till vänster som senare revs. Här är ett förmalningskort utfärdat av livsmedelsnämnden i orten. Det är Johan Persson ledålse på Kullamöllan som skulle ha 70 kilo råg. Och det är Anders Månsson som har skrivit under detta den 7 juli 1919. Ett styrelsesammanträde pågår vid Kullamöllan. Det är 20.01, det här är kortet i tätt. En Kullamöllan 10 år, en tillbakablick på föreningens verksamhet. Föreningen bildades den 22 april 1992. 2 år tidigare hade en studiecirkel bildats med ett 10-tal deltagare just i syfte att utröna intresset av att rusta upp möllan och bilda en förening. Vid mötet den 22 april var Sigvard Persson här, ordförande i Skånska Möller närvarande och såg till att styrelsen utsågs och stadgar antogs. Föreningens första styrelse bestod av ordförande John Persson, Roland Norbeck, Sven Johansson, Mona Jönsson, Lennart Nilsson, Alf Jönsson, Alva Andersson, ersättare Sven Persson, Johnny Jönsson och Nils Ingvar Nilsson. Hon samtalade med Nils Bromé i Ystad, han som hade Övraby mölla. När möllan flyttades från Brösarp fanns redan en mölla på plats. Det var en jordholländare, det vill säga vingarna gick ända ner till marken. Och en där vingarna gick vänstergång. Normal varv för vingarna är 18 varv per minut. Nils Bromé i Ystad har kort på när båda möllorna fanns på plats, det är det som vi har sett tidigare. Som mest fanns 1460 styck värmöller i Skåne.
Anders Nilssons far omkom genom ett fall från ena vingen. Han avvisade vingarna och i arbete med den tredje vingen var den fjärde vingen i sidoläge och tyngre än de övriga och drogs ner till marken. Möllan var dåligt bromsad. Studiecirkeln arbetar för möllans bevarande. Kullamöllan har fått nytt liv och det börjar så här. På hösten 1989 kom John Persson från Sjöbo hem till mig, Lennart Nilsson Vansta, och hade en fundering på om vi skulle kunna försöka bilda en möllförening i Kullamöllan i Lövsta. Han var väl i kontakt med kommunen tidigare. Jag tog med min videokamera. Vi åkte upp till möllan och filmade in och utvändigt. Gick igenom vad som skulle behöva åtgärdas. Här en hantverksutställning vid Kullamöllan. Algot Jönsson bodde i möllehuset och hans höns gick runt möllan och plockade och letade efter mask. John tog i kontakt med några personer och frågade om de var intresserade och gav en studiecirkel om möllan. John fick väl ihop en del intresserade, bland annat John Persson ordförande, Roland Norbeck, Sven Johansson, Lennart Nilsson, Alf Jönsson, Mona Jönsson, Alva Andersson, Nils Ingvar Nilsson, Johnny Jönsson, Sven Persson med flera. Här ser vi ett kort vi är i färd med att sätta upp bord och bänkar utanför möllan. Studiecirkel. Den 16.1.90 var första sammankomsten. Diskuterades att göra en arbetsplan hur en cirkel kan arbeta. Lennart Nilsson visade film om bland annat Kullamöllan. Studiematerial delades ut. Man lagt 12 sammankomster och den 12 sammankomsten var den 11.6.90. Inför mölledagen den 1 juli utförde städning inomhus som runt möllan. Plankor till bord och bänkar monterades på pålar som grävdes ner i marken. Lennart och jag kontrollerade vad vi utfört vid våra arbetsträffar och jämförde med planen för täckning över respektive representationsbehoven. Lennart filmade. Bestämdes att begära tillstånd av fastighetsutskottet och brandchef att få visa möllan för allmänheten. Mölledagen den 1 juli 1990. Bestämdes även att cirkeldeltagarna med respektive som avslutning ska ha knydegille vid möllan den 5 juli 1990. Platsen för cirkeln hade vi på kommunhuset i Sjöbo. En interimstyrelsen bildades. Föreningen Kullamöllan bildades den 22.4.92. När Alva gick bort och kom Ingvar Andersson in som sedermera blev ordförande en tid. Roland Norberg var med från början som kassör i alla år, men han sade upp sina uppdrag nu 2014. Jag och Lennart fortsätter väl tills vidare med diverse uppgifter. Numera är det Patrik Fällström som är ordförande. Sammandrag av kostnader för upprustning av Kullamöllan. Triör för sädesrensning, ärtsorterare plus remskiva, vallstol, sädeskott, spetsmaskin, kugghjul, översyn enligt beskrivning. Översyn och justering av kvarn, montering av luftanordning och kvarnstenar, mjölsikt, sexkantsikt, justering av lager och vinkeldrag,
justering och press, kronhjul med mera, översyn och rep av elevator, självsedling enligt beskrivning, 2 stycken ytterdörrar. Summa 55 300. Bert Nordin, Spjustorp, Tomlilla. Nu ska jag visa en film om upprustningen. Ja, så du är här uppe i dessa krogarna? Ja, jag får ju hjälpa till när vi ska göra i ordning mullan. Ja. Ja, jag har kommit upp här till Kullamullan. Vi ska väl göra en renovering här, eller hur Sven? Jo, vi har lite hjälpare här idag. Ja. Bert Nordin har ju gjort en kostnadsberäkning för ett par år sedan. Vi har ju fått ett bidrag från Länsstyrelsen på 50 000 kronor efter den kostnadsberäkningen. Ja. Och vi har börjat nu. Bert Nordin och hans svärson Ingemar Svensson, och så har de en hjälpare som heter Per Haraldsen som jobbar här idag. Ja. Och sen... Och då ska här renoveras alla maskiner och grejer? Meningen är ju den, och de har börjat att ta loss det som är fast. Och ja. Börjat att sätta på nya dukar på siktarna. Ja. Men vi kan väl smyga in i mullan och titta lite? Det kan vi väl göra. Ja, goddag, goddag Ingemar. Håller ni på att snickra och greja här? Ni ska väl på att göra en renovering och mulan lite här nu, va? Är det en ny dörr ni ska göra här? Ja, det är det. Ja, du. Den gamla var rent uppruden naturligtvis. Här blir väl en hel del jobb att göra? Ja. Ja. Ja, vi får gå runt och filma lite, får vi se. Goddag, Bert. Goddag, goddag. Ni håller på här och grejar. Ja, håller på med en gammal vallstol och smörjar åt den här så han ska få grejer. Är det den som står där? Ja. Så laddestabilerna, ni kan få lite mjöl en gång i tiden. Ja. Var färdig. Det är väl rostade damm du håller på med? Ja, det är det. Är det fattgård och sånt? Ja, det är det. Ja. Det är rätt stor. Hur många har stått stilla? Det är någon som vet det. Snart 50. 50 år. Ja, 52 var sista gången han gick där, 46 år sedan. Ja, det är det. Vad innebär detta vallstol? Är det... Det är när vi gjorde mjöl, va? Ja. Så krossade säd, va? Som knäckte, sen kör vi över på valsarna. Så kör vi en sats på 1000 kilo, va? Så gick där två valsar ihop som var räfflade, va? Ja. Sen nästa gång vi körde, gav vi igenom den satsen, så gick den över på nästa säga. Och då var, fick vi spänna till valsarna längre, så blev mjölet finare igen. Så höll vi på 7 gånger. På den samma valsar liksom hela tiden? Ja, vi fick spänna till valsarna efterhand. Ja, du. Ja. För det fick ju liksom, det blev finare och finare längre man körde. Ja. Hur länge det gick på siktarna? Nej, det gick ju på siktet efterhand, va? Ja. Så blev det fina, det plockade ju det fint efterhand, va? Ja. Men så var det det som blev grövre, va? Det gick ju över på... Och sen upp där igen och så ny procedur, håll på så. Ja. Till slut så blev det bara klien kvar. Mm. Så det kunde inte plocka ut all, vi säger om mjölen, vi säger då 1000 kilo råg eller vete, så skulle det bli cirka 700 kilo fin mjöl. Jaha. Det kunde inte ta på en gång, det fick det gå olika omgångar runt. Du, när du hade varit i den valstolen, var gick det? Så gick det in en trumma? Jag gick upp och sen på den där sexkantsikten med den där floren. Upp i toppen? Ja, det får... är den som står här på andra vägen. Jaha, det får vi filma den kan vi se. Vad är då det för maskin den här står? Det heter spetsmaskin. Där plockar jag det ifrån, alltså en skåk här, en skåk som plockar väck det här till sten och grus och sånt. Ja. Sen gick det in i en trumma där.
där nere. Ja. Och så alltså, det var plåtar som är räfflade, skarpt räfflade. Så gick där en matarring i som gnej havren. Eller korn. Ja. Till slut blev det kornröjd. Ja. Ja. Då ska den också renoveras i ordningen. Det ska den göra, ja. Ja. Men det är väl ingen som vill leda korvbryn idag. Så. Men får man för syns skull. Så, ja, vad är det som går runt där? Det går runt där som slås sen emot den räfflade plåten som låg runt om där. Jaha. Ja. Det är så fan. Jo. Så gick den, jag vet att där fort den gick, det har jag inte en aning om, men den gick rätt fort så att de skulle slå. Ja. För så rullade de runt där, kornen mot de räfflorna. Ja. Ja. Vad var det där den där sexkantsilen som han sa? Sikt. Ja, det var det väl. Ja. Nej, den är rund inne. Ja. Sexkanten är väl lapen. Det är en del ska göras vid den här. Det är nog mycket, han håller på där. Hej hej, alltså du håller på här. Det är många spik. Det ska du ha en ny sil duk på sen kan jag förstå. Ja. Hur många sådana sektioner har du där? Fyra. Fyra sektioner. Ja, på min andra namnet. Hej, hej John. Hej. Jag heter Rupo, står du och målar idag? Ja. Vad är nu det för någonting han målar där, Sven? Är det... Ja, det är luckorna till självsegeln. Jaha, ja. Vi ska ju montera självsegel på... På de två vingarna? På de två vingarna igen, ja. Ja, så ska det målas och vara fina innan de sätts upp, klart, ja. De ska vara fina. Och vi hade de allra flesta luckorna låg här i källaren. Ja, finns de alla? Ja, de finns alla. Det gör de. Det var två som inte var riktigt bra och de ska värt göra i ordning. Ja, ja det är som man har hängt upp där som är ja. Målade att klara nu. Syd, eller hur ser det ut? Ja, det är syd i denna. Det är ena lagret ovanpå det andra så syd i ihop. Väl använd. Den är väl använd. Mm. Var gick den ifrån? Så var den suddet alltså? Det är en drivrem. Som har rätt elevator. Ja. Ja, så. Det är från toppen på elevatorn. Ja. Så nu börjar det snart att se någonting ut. Och självsägningsluckorna börjar komma på. Det ska bli intressant att se hur de fungerar. De. Jag ska prata med Bert och Ingemar hur de kan förklara lite. Det står flera luckor här nere som ska sättas upp på den andra vingen. Yes, ni håller på att sätta upp de där luckorna nu, pojkar. Hur fungerar de så här de grejerna, Bert, i luckorna? Jo, man har man en spak här nere så går det inte så. Man drar man det här nere så det går till så. Jaha, så stängs de då? Så ja. Ska de vara fjäderbelastade på något vis? Ja, det är fjäderbelastade. Och kommer det för hård vind på så ska den... Så ska de själv luta sig där? Luta sig lite grann, utan att stängas. Men det är ju en fin anordning egentligen. Ja, det är det. Det är det. Säkert. Ja. Utnar han igen får vi säga det. Ja, ser man där. Ja. Ja. Ja.
tiden kan slå en stig. Ja visst, det hade inte räknat med. Nej. Nu åker den luckan upp. Där är bara en på den översta. Jag åker då en till upp till väders. Du tror det blir till något detta? Ja, ja det blir det. Alla tider ser du. Nu vill han ha en ny lucka så jag har inte tid att snacka med nu så länge. Nej. Det är inte tid att snacka med heller. Hur stor tyngd kan det bli extra på din andra lastning? Ja, då. Det är svårt. Du vägde en lucka när man är. Va? Du vägde en lucka när man är. Ja, vad kan det vara, ja. 5 kilo. Ja, 250 kilo. Sammanlagt. Ja, 125 på varje. Ja. Vad har du gjort här? Jag lagar en läcka på taket här. Ja, så du. Ja, jag slarvade lite förra gången och lade papper. Pappen skulle gå denna upp i kulan. Ja, ja. Jag slutar med den här. Ja, här du. Därför har jag... Vi strax skarven här så inte ska rinna ner vatten bakom den nya pappen. Det är ju bra för det är laggat ju. Ja. Det här är ju jättefin utsikt ju. Ja. Det är ju inte det blåser här uppe. Men det ska ju blåsa. Det är det vi diskuterar om. Ställningar. Beställningar. Gungarna ligger här. Ja. Ja, nu har jag ändrat om den här plåten till kullan utan till den där kubväxelmotorn för den blev för klein så hela motorn den vres i. Så jag sitter där och satt in dorkplåt där nu och förstärkt den. Får vi se om detta håller. Jag ska köra upp till mulan nu så ska vi sätta ihop det och se om det går. Jag justerar lite här trälagret till kvarnstenen. Så, ungdomar, kan ni köra nu lite igen så nätt bara? Men nu går det ju fint. Ja. Ja. Nu går det bra då. Nu rustade det till lite.
vi har vänt där nu. Nu ska den gå. Det går fint här runt. Ja, det är pressen eller hissen. Nu hissar vi upp en säck nu, Lara. Ja. Ska vi se om du ska göra här. Nu är säcken på väg upp. Ja. Drar man upp den där sen om man ska. Ja, så låser man den kedjan där, ja. Ja, så där han upp den sen, ja. Sen man går då. Konska Möller delar ut ett diplom för betydande insatser vid renovering av Kullamöllan. Tilldelas härmed föreningen Kullamöllan den 4 juli 1999. B. Sausner och Hans Reiner. Efter renoveringen erhöll föreningen Skånska Möller diplom för förtjänstfullt arbete. Vid Mölledagen den 4/7/99 delades diplomet ut av Skånska Möller. Representant var Erik Nordström Svedala. På bilden syns från vänster Sven Johansson, Bert Nordin Sjund, Erik Nordström, Ingvar Andersson, Lennart Nilsson, Arthur Persson och John Persson. Kulturafton vid Kullamöllan med styva hattar den 9/7/99. Vi hade väl utfärder en gång om året och för att besöka Möller med mera. Och på bild nu har vi Präknen Mölla vid Nyhamns läge. 21/5/98 Ås Mölla vid Åstorp. I bron Möller och Skvarn. Här Möller och Skvarns fina vattenkvarn. Före detta kostall, numera café i Hovdala. Försvarsbyggnaden under snapphanetiden i Hovdala. Här står Arthur och jag och gnir på varsin nyckelharpa. Sen rullade väl på år efter år tills vinterstormen tog den ena vingen. Jag kommer inte ihåg vilket år det var. Kullamöllan ska titta läggande på förödelsen nu efter stormen. Och det ser ju inte alls bra ut i det här. Hela häckverket har ju gått i tur här. Har blåst i tur. Hallå Ingvar. Hallå, hallå Stefan. Du, det här ser ju inte alls bra ut med mullan här. Nej, det var trist. Ja. Sung. Yeah. Det har inte möjligt att göra det. Vi får putta in. Jag säger att hela häckverket har blåst ner och gått i tu. Det ser inte alls bra ut i det här. Vad sa du, Ingvar? Det är mer omfattande än vad man trodde från början. Ja, det är så. Och här ligger stumparna lite här och där på golvet. Eller marken. Här ligger alltihopa här nere. Jag undrar om det var möjligt med orket och uppbrudet, eller hur det var detta här. Vi får ta och studera lite närmare. Nej, jag tror att det är isbark. Ja, visst är det det. Hela den tyngden där blir. Så har det, nej, för det ser inte så uppbrudet ut. Nej. Hallå! Här kommer en mullebyggare, eller vad är det för någonting? Vad säger du om detta här, Alf? Det är så tråkigt. Ja, det var trist ju. Nej, det var synd. Men det är, som vi ser, det har säkert varit isbarken som har lagt sig på. Ja, det var då när den tunga slag. Ja. Och så bakvingen. Ja. Det var östan vingen där. Ja. Är det en nullebugga eller en bonde där står? En nullebugga. Är det en nullebugga? Ja.
Det är häcklorna som går mitt då där uppe vid vingarträna. Det är flöjt då som tändstickor där. Och har ju en väldigt tung på de här luckorna. Det fristar ju kolossalt på vingarna de ju. Så det bästa är väl att plocka ner alla dessa luckorna och så här självseglingarna. Det är ju inte möjligt att ha på här med så länge nu. Hur ser den luckan du, Lennart, den som... Det ligger en här på tvären där uppe vid dig som går mitt i tur en lucka. Ja, det är en som hänger kvar. Jag ska hålla på och plocka rungar lite nu, Ingvar. Ja. Och städa upp lite. Så får vi... Ska det också vara något speciellt sort träd i hitta? Nej, det är dåligt. Det är fågelträd eller sådana. Ja, det är en kolossal tyngd och dessa självsäkringsluckorna. Det är inte många som håller sin bulten är borrad igenom där. Hålet i bulten. Vi behöver ju, vi skiljer oss så låt vi ligga på. Ja, nu är grejerna ungan plockade lite. Ska det bli auktion eller vad det har för här? Ja, är du spekulant så säljer vi det. Det gör ni, ja. Vi kan betala om brasen kanske det blir till nya vinjer. Ja, men vet du aldrig. Vad ska du ha det till? Ja, men fråga sig. Ja, nu är jag här uppe i hettan. Här är ju bra utsikt här. Kan man ju se långt ut. Redan där, det är någon som sitter kvar. Idag ska vi ingen upp på kullamullen. Nej, renoverad och klar nu. Goddag Ingemar. Goddag. Och goddag. Vad ska för sig gå här idag? Vi ska sätta upp en vinge. Ja, fan. Det är inte lönt nu när det blir storm och kallt. För det blir stort tur igen kanske. Ja, kommer han nere. Ja, vi vingen renoverad och klar nu. Ja, vi har bytt häckskär i den. Ja. Och bytt segelbräderna. Ja. Ja, det var ju rent kaputt alltihopa ju. Ja, ja. Det gjorde inte. Nej, ja, det gjorde nog inte idag heller. Det var det fint igen. Ja. Och ja, nu går till väders. Jag vill inte sitta i ingen. Ja, det är förvirrande. För år sedan plockade vi ner vingar och tillhörande balkar och alltihop. För vi tänkte se över dem och måla dem. Men när vi fick ner dem såg det inget vidare bra ut. Vad ska här hända idag? Vi ska plocka ner vingar. Det var väldigt... Vi har förlängningsladdon. Kom och klara nu. Det kallar en Skyline. Thank you.
Det blir en film att visa dig. Ja, det får vi visa nu till... Till Örfröd? Ja. Nej, det sticker jag igen. Men jag undrar vad det är för att alla fyra då gör nytta i veckan igen. Den kostar ju... I Massigård. Ja, där är jag överraskad i Värsten. Tar du inte med där på grunden? Nej. Ut detta. Yeah.
Nu 2014, strax innan mölledagen, kom vingarna åter på plats. Patrik har väl haft många turer med kommunen innan vi kom till skott och få upp dem igen. Skruvas ihop så de sen kan sättas upp nästa vecka. Ja. Ja, precis. Jag kan höra om vi kan lägga den på den andra ledden där, eftersom den har gått i sönder. Det kan jag göra. Men jag ringer dig om... Jag ska baksadlingen sättas på nu. Ska jag hämta... Det är en massa förbordare här, men... En sån här linterbanka ska jag locka ner. Jag kan inte säga något, Lennart, du dokumenterar allting. Jag brukar säga när han krök och spegit. Det är det jag går och väntar på. Han stickade mig där. Vad är det kommer med där, falken? Det är själva panelen där som du känner. Fast
Kranföraren sa att den här maskinen väger 55 ton. Otroligt. Det är väl lite 10% mindre. Det är verktyg här. Med vingen med ett år. Såg jag inte för djupt? Så, nu är vingarna på plats. Det ser lite annorlunda ut. Ska han nu plocka ner vingarna på den mullan där i? Plocka ner de vingarna här också på den mullan. Det behövs nog inte. Det är knapp överallt. Ja, det är som en flygmaskin. Ja, ungefär. Nu blir jag tyst. Men detta här. Ja. Ja. Vilka grejer de har. Jo, nu är han sig iväg. Utan på sushi-restaurangen får man väl skriva vinget där. Tack ska ni ha, Påga, för ett gott arbete.